Då ska vi kika in lite på SP500 och OMX30 och därför 19 i 11. Vi tar direkt i OMX30 här. Ja, vi kikar här på fredagen och måndagens trading kan man säga är borta på real time som jag har här. Men vi är i fall lägre än måndagen så det kvittar ju, men jag har mejlat på real time och sånt. Vi får se vad som händer när det kommer in den dagens action där då, men kikar vi lite nu på line charts där jag loggar datum och sånt där. Så har det ju brutit ner, men den botten där som är runt 17.34 i nivån ungefär är ju okej okay då kan man säga. Det har ju inte brutit ner där. Sen har vi gamla all time high toppen där som är på runt 17.20. Så vi får se lite att det kanske blir en rekyl dit ner. Kikar man lite så och kollar på vågor. Nu är ju det här är ju ettans längd. Jag räknar det som att det är 1, 2, 3 och 4 och så vidare uppåt 5 och sådär. Men i alla fall nu att våg 3 då är längre än ettan. Så det kan ju bli en 3, 4, 9 här och så vidare uppåt. Men då får alltså han kan ju gå ända ner hit till den här nivån då, men han får inte bryta den toppen där. Som är på runt 16,70-ish nivån då. Där var jag koll på lite där. Sen är det lite intressant om vi, eller om vi tar från den botten och upp nu då, ända upp till den toppen där. Så är det ju 60 dagar. Nej, ja, jo det är ju. Det är 60 candlesticks. Som vanligt 60 cykeln, alltså 30 då. 30 plus 30 då, som jag alltid kör på. Men där jag loggade på close, så jag fick in datum 12 istället där då. 7 är ju den högsta där. Så de kom in runt 17.80 ungefär. Jag pratade om 17.90. Det är en sån lång target. Men det, ja, vi får se lite vad som händer så. Kikar vi lite på 30 minuter där jag har diverse hävstångspapper. Så har vi gått ner och brytit den här, eller stoppat ur heter det ju, PP290. Gjorde vi det nu i fredags, ja. Här kan man se det gick precis ner och sen stoppar ut en hel drös. Blir det kul upp. Och idag nu så ser vi en trycka neråt. Så nästa nivå är ju runt 17-17-20 ungefär ish-nivån. Till nästa långpapper då. Mini shorts där på den PP358 ligger runt där. Yes. Men vi får se lite vad som händer. Kan se kika lite därifrån till dit nu då. Så är det ju alltså 40 punkter dit. Ja, dit ner ja. Så även 40 cykeln kommer också in där. Och när det, så länge vi håller oss ovanför den här botten då, så är det bara uppåt. Vi går ut. Daglig upplösning. Nu är det lite, alltså vi faller för datum 20 också. Han, 20 är ju lite tal som sticker ut, 2021. Och det är som alltid har visat, som här 20. Att det kommer in så. Hiken Ashen kan vi kika lite snabbt på, är fortfarande röd då. Och nu är det en fin trendande röd Hiken Ashen. Då ser det inte vara några svansar upp till utan bara ner till då. Som exempel här. Ja. Det är inte så mycket att säga om OMX30.
diverse medelvärden och allt börjar ju peka fint uppåt. Så vi får hoppas på att det börjar att trenda på. Och lite med hur alla rekyler kommer in är ju typ, kan man säga, köper jag den i alla fall för mig under dem. Men när det här bryter vi neråt och tar ut den här toppen då, så yes. Så när lite med toppar, alltså det som här, det bara trycker på, så släpper här, trycker på, vänta lite, trycker på, gå sidledes. Alltså det är väldigt, väldigt kontrollerat, kan man säga, nedgång. Det är inte så där, alltså visst det är volla och allt här, men det är inte så där jätteröda som här, att det bara, att alltså det stora kanske röda. Så det är lite avvaktande tecken, kan man säga. Så yes, vi lämnar OMX 30, den tar SP500 som bara trycker på vidare uppåt. Sist så för mig, jag la ut om det var runt 8, det hade jag som en frågetecken. Men här kan man ju se lite att det där går upp, eller så att jag trycker på uppåt, gör en reaktion och sen ner igen. Så när jag tryckt på hela tiden här. Den kan vi ta bort nu då. Den kanske-formationen ser lite ja, vi får se nu om det kanske kommer in en liten topp här, alltså att det inte blir en sväng neråt, för att testa av diverse utbrottsnivåer och sånt. Men det har tryckt på bra uppåt, gjort från den botten då, då. Som ser ut just nu, har det gått upp 271 punkter. Här kan man se lite också att det är ju 33 candlesticks. Och som vanligt tänker jag ju på, nej, vi ser så här, vi ska kolla på hur det ser ut med line charts. Det lät vi göra. Och ja, skulle vända ner nu efter den här fina, ja, kan man säga, det kommer att ta vad den formationen kallas, men så är det alltså, här ser man ju 30 bars, 30 kanske från den botten upp dit. Om vi tar från den och kikar så 68. Om vi kollar för den då och upp så då. Så det är 61 dagar. Vi kollar lite lätt så här bara så. 13 dagar upp till den så. Yes. Vi ska rensa bort lite. Datum 20. Frågan är imorgon hur det blir. Här kan man se på den formationen som jag pratade om här, att jag trycker på grönt. Nu kommer jag inte ihåg vad den heter, men nej, skitsamma, men och vi får se lite vad som händer och trycker ner. Men det där datum, skulle vända ner och få in datum 19 som är idag. Det är ju mest 2021, men visst, det är inte så illa pinkat om den kommer in med datum 19 där. Vi har ju sett lite som här, datum 18 och det. Datum 18 är mest så då, men yes. Kikar man 30 minuter, det har diverse stoppen då, så har vi en här uppe och lång här nere. Så vi får se vad som händer så. Yes, bra, jag nöjer mig så. Så hörs vi vidare i veckan så. Yes, ha det så bra, hej svejs.